God eftermiddag och välkomna till den 8:e programkonferensen för metalliska material. Det är precis år sedan, eller ganska precis ett år sedan, vi såg senast. Och då var det under ganska speciella omständigheter. Vi hade planerat en konferens som vanligt, men det bröt ut en pandemi som gjorde att vi nätt och jämnt kunde hålla första dagen. Den andra dagen fick vi ställa in. Så att för oss i metalliska material så symboliserar faktiskt den här konferensen, kan vi säga, starten på en pandemi som vi nu idag kan betrakta som ett ettårsjubileum för. Och det är ett år som har varit väldigt annorlunda mot alla andra år. Vissa av oss tycker att saker har varit bra, andra mindre bra. Själv kan jag vara trött på att arbeta hemifrån och vara isolerad. Det har varit många förändringar på företagen, det har varit många förändringar i samhället i stort. Så att det är lite grann en återgång till det normala att vi trots allt träffas på den här konferensen. Även om det nu sker då på det sätt vi har vant oss vid på sistone, att vi träffas digitalt via YouTube-sändning, via andra media. Det som är som det brukar vara och som det ska vara på vår konferens, det är att det är vår kommunikationschef Maja Boström som modererar dagens konferens. Välkommen Maja! Tack Gert! Och jag är naturligtvis jätteglad att jag har fått det här uppdraget att leda konferensen under den här eftermiddagen. I år är konferensen digital, Gert pratade om det. Ni som tittar där hemma, ni tittar via YouTube. Vi har ju vidtagit de åtgärder som krävs för att vi inte ska bidra till smittspridningen och det vill vi gärna påpeka. Men vi vill också påpeka att vi har inte tummat på innehållet i årets konferens, utan ni som har varit med förr, vilket vi tror är ganska många, ni kommer att märka att det är ett minst lika intressant och relevant innehåll som alltid. Men Gert, du nämnde det är 8:e året som vi kör den här programkonferensen. Och då vill jag ställa en liten sportfråga till dig. Hur känns det? Det känns väldigt bra. Den här konferensen tycker vi ändå har blivit en mötesplats där vi som håller på med utveckling av metalliska material träffas och byter åsikter och tankar med varann. Och ja, vi tycker att det här har varit en väldigt fin utveckling och vi har haft fantastiskt många anmälda till konferensen i år. Och vi hoppas att vi kan ha den här dialogen också, precis som du var inne på, så att vi har det här engagemanget som vi vet är en del av metalliska material. Kan du berätta någonting av det program som vi har att erbjuda i eftermiddag? Någon smakprov på vad vi kommer att få höra? Ja, vi har ju ett inslag från det nybildade bolaget eller den nya satsningen H2 Green Steel. Det är spännande, vi får höra en hel del om vätgas, additiv tillverkning. Alltså jag skulle nog vilja säga så här att väldigt många av de frågor som man är nyfiken på hoppas vi att vi ska kunna, om inte besvara, så i alla fall belysa idag. Det tror jag också. Ja, med det så tackar jag dig Gert. Okay. Och så ska vi alldeles strax dra igång programmet. Och innan jag bjuder upp den första programpunkten på scenen här så vill jag komma med lite praktiska detaljer. Ni som sitter där hemma eller på kontoret, ni tittar på den här konferensen via YouTube. Och vi vill ju gärna ha den här interaktionen som Gert också precis beskrev, en del av programkonferensen. Så vi hoppas att ni är med och ställer lite frågor till våra talare och till de som är del av Metalliska Materials programkontor. Så att det ni kan göra är att ni öppnar appen Menti i era mobiltelefoner, antingen som en app eller i en webbläsare, och så går ni in och skriver in en kod där. Och den här koden kommer att dyka upp i skärmen för er lite då och då. Jag ska nämna den också, den är 8 siffror, så att det här är ingenting som jag har i huvudet. 7659 4026 är alltså Menti-koden. Och vi hoppas att ni kommer att vara aktiva och ställa många bra frågor. Vi kommer att hålla på till allra senast klockan 17. Och vi kommer under den här eftermiddagen att ha några pauser på en sådär 5-10 minuter då och då. Och det kommer jag naturligtvis att berätta om. Och då kan ni fylla på kaffekopparna och sträcka på er. Det är några timmar att sitta framför skärmen, det är vi medvetna om. Och vi kommer i huvudsak att prata svenska. Någon gång så går vi över på engelska för att vi har talare som föredrar det. Men det tror jag inte kommer att bli några problem. Ställer ni frågor i Menti så kan ni naturligtvis ställa dem på både svenska och engelska. Så hjälper vi till och översätter. Så, med det
Luta er tillbaka framför era skärmar. Öppna upp Menti-appen så ni kan börja knappla in era frågor. Och så vill jag hälsa er varmt välkomna till årets programkonferens 2021.